Men herregud, de utnyttjar inte kanterna. Det går inte att få något tryck om inte ytterbackarna följer med upp på kanterna. Utnyttja ytorna. Vi måste tänka framåt. Våga utmana. Sen måste vi ju toppa. Du skulle bli ny förbundskapten. Gustav. Och en raggare amerikanare. Extra allt. Extra mycket fyllning. Grandiosa. Mycket av det goda.